10 saker du inte visste om mig. Nummer ett. Jag heter Bengt i andra namn. Nej, det blir roligare än så. Nummer två. Jag blev utkastad redan efter 2 månader i högstadiet. Så jag gick alltså 2 månader i 7:an som blev utkastad. Tre. Jag blev utkastad på grund av att jag bröt foten på matteläraren. Nummer fyra. När jag var 15 år så var jag hemlös. Nummer 5. Jag har ingen utbildning. Nummer 6. Jag har ingen kontakt med varken min mamma eller min pappa. Nummer 7. Jag startade mitt egna första företag när jag var 20 år. Jag förekommer i belastningsregistret över 25 gånger. Nio. Jag var god för 1 miljon när jag var 21 år. Första gången. Jag säger första gången för att jag blev av med en också. Jag blev blåst. Men det tar vi en annan gång. Nummer 10. Samma år fick jag mitt första barn. Det var 10 saker ni inte visste om mig. Så nu vet ni lite mer om mig. Prenumerera på kanalen. Glöm inte bort det. Ni måste prenumerera. Tumma upp klippet. Gör det nu på en gång. Kommentera någonting. Har du en följdfråga? Undrar du någonting? Kommentera. Och för er som inte vill lägga på här, så kan ni följa med in i bastun. Och för er andra som tänker lämna, ha det bra. Hej! Petra fuskar alltid när hon kör sten, sax och påse. Nu kör vi, nu bastar vi. Nu bastar vi så fall. Petra bastar som fan. Du är fan sämst på bastan. Vad kan man göra mer för aktiviteter i bastan? Tumbrottning. Nu kör du tumbrottning. 1, 2, 3. Du är så dåligt på det här. Du har för lång nagel, du kan fan bränna! Nej! Ja, va? Så, bästa t-shirt. 1, 2, 3. Men sluta dra i min arm. Du gör ju så här! Jag bara, du fuskar! Okay, du gör liksom så här. Få något med. Du är fuskande! Du fuskar! Jag bara, nej! Jag bara, du kan ju inte göra så här. Jävla bastu i soffan. Vad är det? Då kan man ju köra med. Finns det mer spel? Mm. Sten, sax, påse. Visa bröstet. Nej.
Du ska spela in en pörrfilm här nu. Bastupörren. Fan, jag svettas så gött när jag bastar. Det är så jävla gött att basta. Luktar gött när jag bara rapar. Du gillar inte när jag rapar bara. Nej, det luktar jag säkert. Rapar du aldrig? Jo, men jag måste. Men jag framkallar inte som du. Jag rapar jämnt. Ja. Jag har inte tänkt på att det kan vara ohyfsat. Nej, men det är det. Speciellt när man sitter och äter och grejer så lägger du värsta jävla skit. Jag vill aldrig fisa. Fis som ur käften. Ja. Ja, det är det. Jag fiser i mun. Ja. Vänta, jag tänkte. Du blir inte så där fräsch. Nej. Skit vad jag är. Vad varmt det är. Kolla här! Det är svett allt det här. Mm. Är det svett allt det här? Mm. Nej, det är vatten från den här duschen. Ja. Inte en droppa på mig. Nej. Jag duschar också. Ska dricka här. Alkoholfri. Inte alkoholfri. Mm. Ser du, är det svett här inne på mig så här? Ja. Nej. Jo. Det var när jag duschade. Nej, du svettas så mycket jämt. Jag svettas väl aldrig jämt. Mm. När du blir varm lite. Nej, jag har varit och duschat, det är därför. Ja, men jag har också varit och duschat. Ser jag alltid ut så här när jag svettas? Vad fan, vad sjukt! Vet du vad det är ett tecken på när man svettas mycket? Att man är väl tränad. Alltså? Tror jag inte på. Feta människor svettas. Ja, men de kan vara väl tränade. Det tror man inte. Jag svettas ju inte någonting. Men nej, jättefet. Det är för att du inte rör på det heller. Svettas jättemycket. Jävlar varmt det nu. Hör du vad det fräser? Mm. När du häller på vatten, ja. Nu rapar jag igen. Mm. Ser du vad jag drar? Gud, jag svettas. Det är alkoholen. Mm. Det är skit du har i käppen. Alla anabola. Titta. Ja, nässpray. Kolla! Är det svett det här? Då har vi knappt börjat basta. Sitter man så här. Tror du? Är det inte sunt? Det vitt av det här, eller? Det här är inte sunt. Det är vitt bra. Rens ur lite. Berätta en rolig historia! Mm. Oj, fan. Den är superfin. Den är utbastad i så fall. Mm. Mm. Det är så jävla gött att basta. Jag har sämt en tia öl bara. Mm. Visste du bättre? Jag blev näsblå förresten för att det blir så jävla varmt här inne. Det är inte nyttigt att bada bastu, har jag sagt. Petra tycker att det är nyttigt, så sa han att det inte är, och så började jag bli näsblå. Nej, det var visste du förresten? Visste du förresten? Det var när jag hade kallt. Petra sa så här, det blir kallare när man, nej, hon sa så här, det blir varmare när man lägger på vatten på den här aggregatet. Och då sa jag att, visste du att det blir faktiskt kallare, visste du det? Visste du det? Men nu vet hon det. Fast det blir det inte. Du provar då. Fast det blir det inte. Du googlar då. Men du kan väl känna. Googla då. Känna. Googla då. Nej, du behöver inte googla. Du kan uppleva något. Googla då. Lita inte alltid på internet. Upplev något här då. Ja, du. Häll på en hinkvatten här då, så får du se vad som händer. Nu ska vi reda ut en sak här. Mm, sitt kvar. Ska vi reda ut en sak, Petra? Sitt kvar. Ska vi reda ut en sak? Sitt kvar! Jag vill berätta en sak! Men sätt dig ner! Jag ska ju... Nu ska jag reda ut en grej för det här. Upplevelse. Mm. Och... Nej, jag inte bara varför. Upplevelse och fakta är inte alltid samma sak. Häng med här nu, grabbar. Nu skäller Kajsa för att du skrattar. Ja. Och flickor förresten. Det blir kallare när man håller på vatten. Det är ganska logiskt egentligen. Däremot så är det ånga som kommer upp och ånga upplevs mycket varmare. Ja, men det är väl det som är intressant. Hur vi upplever det. Nej. Fakta är det ändå som är intressant. Men sitt kvar här nu då när jag håller på med vatten. Det är upplevelse, det är inte fakta. Nej, vad ska jag göra nu? Vi ska göra en fakta-grej. Fakta-story. Häng med. Ni får hänga med. I upplevelsen här. Ni får hänga med.
Nu börjar jag svettas här igen du Petra. Nu börjar jag svettas igen. Petra! Mm. Jag börjar svettas igen här nu. Ja. Jag var ju bara i duschen. Var inte bara i duschen. Jo. Mm, nu ska vi se här då. Svalt det blir. Häller du på allt det där? Du kommer ju dö, fattar du inte det här? Du häller inte på allt det där, det är livsfarligt där borta. Aj, du, det, ja, det räcker. Du häller inte på mer. Men det blir ju kallare. Ja, men aah! Det känns ju inte som det. Åh, vad kallt det går. Kallt det går, det blir. Jag kan ta, aj! Vad fan gör du? Är du sjuk i huvudet eller kunde fan ha fått hjärnskakning? Vad fan? Vad du, häll på dig själv då får jag se om du ser jävla fort. Åh, vad svårt det är att hälla på sig själv, eller hur? Det är som att slö sig själv, det går inte. Får se. Får se, jag här, jag här. Börja häll! Du, skratta inte, Kajsa blir förbannad så fan du skrattar. Det är svårt att andas, eller? Gud vad du svettas. Kajsa, vi leker. Det är jättevarmt här inne, Kajsa. Vad har vi inte varit med? Nej, ta ut henne. Vadå, det är en polarhund. Ja, ta ut henne. Det är för varmt för henne. Upp snabbt. Märker väl själv om det... Ja, oh, hysterisk. Nej, men det blir för varmt ut. Borderline. Yes. Vad är det? Den där jävla kameran är med, vet du. Jämt. Jämt. Fan. Med jämt. Har du gått bort det? Ja. Jag försöker... Det är inte jag försöker lära mig något. Gör det något roligt. Berätta. Hur varmt det är i bastun va? Berätta vad kallt det är att det blir när man är på vatten. Jag har svårt att andas nu känner jag. Ja. Tänk det kan vara farligt det här. Nej, det är inte farligt att basta. Det finns folk som har dött, jo. Nej, men... Jo, det finns det. Herre. Det finns det. Ja, det finns folk som har dött och äter chips också. Inte bara att man äter chips. Det fastnar i halsen. I halsen? Ja. Åh, du är så jävla rolig ibland. Åh, fy fan. Tror du nu börjar jag svettas här? Ja. Nej, det är vatten fortfarande. Det är klart det är vatten. Svett är väl vatten? Kajsa. Please get very good.